Härligt. Ska vi resa på oss när vi läser Guds ord? Jag flyttar fram här lite grann. Jag hoppas inte jag pajade för någon kamera eller något ljus. Är det okej? Jag tror att texten för ikväll kommer upp på skärmen här. Du kan bara lyssna och läsa med tyst. Vi ska läsa ifrån Andra Korinterbrevet, det 5:e kapitlet, och vers 17-21. Temat ikväll är en ny skapelse. Alltså, om någon är i Kristus är han en ny skapelse. Det gamla är förbi, så det nya har kommit. Allt kommer från Gud, som har försonat oss med sig själv genom Kristus och gett oss försoningens tjänst. Till Gud var i Kristus och försonade världen med sig själv. Han tillräknade inte människorna deras överträdelser. Och han har anförtrott åt oss försoningens ord. Vi är alltså sändebud för Kristus. Det är Gud som förmanar genom oss. Vi ber och Kristi vägnar. Låt försona er med Gud. Den som inte visste av synd, honom har Gud i vårt ställe gjort till synd. Så att vi i honom skulle stå rättfärdiga inför Gud. Så lyder Herrens ord till oss ikväll. Varsågod och sitt ner. Jag fastnade framför tvn. Det var ett sånt här program. Känns som det finns två typer av tv-program nu för tiden. Det ena renoverar man hus i och det andra lagar man mat i. Och så finns det 23 000 kanaler som varvar de här. Men det här var lite spännande. Jag känner personen i fråga som var där, eller lite bekant med personen. Och jag slungades in i en fantastisk intressant berättelse. Den här familjen, det här paret, som är väldigt intresserade av att restaurera hus och bygga. De hittade den här drömgården, gammalt, hundratals år. Jag vågar inte säga nu exakt hur många hundra, men så här liksom lite anmärkningsvärt gammalt. Fantastiskt läge, och där hade de drömmen om att bygga sitt nya hus. När de köpte det så ingick ett gammalt hus och det var angripet av massa sjukdomar och det var helt egentligen farligt för hälsan att ens gå in där. Det var otroligt i dåligt skick. Tanken var helt enkelt att bara riva det här huset och använda platsen för att bygga ett nytt, färdigt, fräscht hus. Men lite intresserad av historien bakom detta så börjar man gräva i arkiven och man börjar få tag i material och bilder och ritningar på hur det här en gång i sin fulla härlighet hade sett ut. Och helt plötsligt så börjar man tänka om. Man börjar känna, nej men vi kan inte riva det här. Det här är alldeles för mycket värde. Det här finns en unik historia. Sådana här hus finns det inte längre. Vi måste göra det som kommer antagligen vara mycket dyrare. Det som kommer att vara mycket svårare. Och det som kommer att ta mycket längre tid. Inte bara för oss själva, utan för husets skull. Vi måste rädda denna bit av historia, denna bit av arv. Och så börjar en process som kostar enorma pengar. En process som blir prövande för äktenskapet och familjen. En process där man flera gånger försöker ge upp. Men ja, nu är ju tv-programmet där och filmar. Och man får se ett hus som man bara tänker, wow, fantastisk i sin forna, stora härlighet. Men med tanke på den tekniken som finns att tillgå i modern tid, kanske till och med ännu bättre. Ja, bilden haltar kanske lite grann, men vad är det att vara en ny skapelse? Det är att din skapare, han vet vad som finns bakom den där mänskligheten som är lite angripen av sjukdom och synd. Som har sett sina bästa dagar, kanske i vissa avseende. Som har blivit lite matt i lacken. Och som vissa kanske kan säga, bara, varför gör sig inte Gud bara av med det? Spränger det, river det och bygger om och bygger nytt. Men Gud har sett ursprungsbilden. Gud är husbyggaren och han har bestämt sig för om det så ska kosta hans son livet så ska han restaurera mänskligheten tillbaka till sin fornstora härlighet. Där har du min predikan i 5 minuter. Amen, det var kul att vara här ikväll. Vi ska titta lite grann på vad det här innebär. Om du hänger med i mitt bildspråk. Och vi ska tala om 3 stycken saker som finns i den här texten. Jag skulle uppskatta om vi har texten uppe istället. Är det okej? Okay? Bibeltexten alltså. Jag säger att det är också en text. Men bibeltexten. Så har vi den. Så kan du följa med där. Är det okej okay, eller? Vi ska tala om 3 stycken saker utifrån detta.
Och det första vi ska tala om, det är skapelse. Och det andra vi ska tala om, det är försoning. Och det tredje vi ska tala om, kyrka. Om det var något av de orden som du inte hängde med på, så är det helt lugnt, vi kommer dit. Men vi ska börja med det här, skapelse. Det slår ju an en ton, en ny skapelse. Vad betyder det här? Om du lyssnade noga så sjöng vi en trosbekännelse här innan. Trosbekännelsen, den apostoliska trosbekännelsen. En bekännelse som kyrkan har bekänt i minst 1800 år. Antagligen ännu längre. Kvittar nästan vilket kyrkosamfund du kommer till. Var någonstans du än kommer. Om du är någon lärhydda och tillber med ett stamfolk någonstans. Eller om du är en stor katedral, så kommer du till få höra hur människor på alla tunga och språk ställer sig upp och så bekänner de: vi tror på Gud Fader allsmäktig, skapare av himmel och jord. Och du vet att det finns tre artiklar i den. Och vi ska liksom använda de här tre akterna utifrån de här tre grejerna. Vad det innebär att vara en ny skapelse. Och det första är då Fadern, skaparen. Det andra är Sonen, försonaren. Och det tredje är Andens verk. Och det finns tre perspektiv i detta som svarar på just den frågan som den naturligtvis du kom hit med ikväll. Vad innebär det att vara en ny skapelse? Men du vet, för att förstå vad det är att vara en ny skapelse, så måste vi gå tillbaka till skapelsen. Gud, säger Bibeln, och det är vad vi känner, vad vi bekänner och tror som Guds folk, att Gud skapade människan. Vi är inte så intresserade av exakt hur det gick till, exakt hur lång tid det gick till, utan vi är liksom intresserade av vem som tryckte på knappen, vem som tog initiativet och vem som står bakom det här och som därigenom också har en tanke. Men Gud skapade människan till att vara sin avbild, att reflektera hans egen härlighet. Vi skulle kunna använda bilder av en reflex. En reflex, en sån här mörk februarikväll. Det kan ju vara bra att ha. Men en reflex har ju den förmågan att den har inte någon egen ljuskälla. Utan den är beroende av annat ljus. Och om man håller upp en reflex, om det hamnar i helljuset från en bil, eller om jag skulle haft en reflex här ikväll, så skulle den reflektera. Alltså inte lysa av sig själv, förvillande likt, men den kommer till att reflektera den ljuskälla som den är riktad mot. Det var Guds tanke med människan. Att få hela, att vara skapelsens krona och leva i hans ljus och reflektera bara tillbaka det som kom ifrån Gud. Om du undrar, vad är meningen med livet? Meningen med livet är att få vara i det ljuset, vänd mot Gud. Om du tänker dig, det här kanske låter lite patetiskt, men om du tänker dig livet som en reflex. Vad är meningen med livet som en reflex? Jo, det är att få vara ljuset och få kunna reflektera det ljuset. Man kan använda en reflex till mycket annat. Jag försökte tänka och säga att finns det någon reell situation, och så kom jag på att jag har sett en reflex som så här underlägg. Ja, det är man inte gjorda för det, men det passade väl bra när man skulle ställa grytan snabbt på någonting, och så hamnade det på en reflex. Det var säkert bra för grytan och säkert bra för det man ville skydda, men det var säkert inte så bra för reflexen. Och när reflexen ligger där under grytan, så ja, antar jag att man kan använda mig till det här, men det är ungefär som hemma hos oss. Vi är en sån här typisk stadsfamilj som har tre verktyg som vi använder till allting. Det går. Men det är att missbruka både verktyget och det man använder verktyget till. Därför brukar vi alltid sluta med att vi betalar väldigt mycket pengar att ta dit folk som har riktiga verktyg. Som fixar både ursprungsproblemet och det andra problemet vi skapade med, eftersom vi missbrukade verktyget. Det är vad synd är. Synd vänder bort reflexen ifrån ljuset. Synd är att man blir så upptagen av den reflexfunktion, den, hur man reflekterar Guds härlighet, att man tänker, det här är awesome, och så tänker man, det här fixar jag ju själv, och så vänder man ryggen mot Gud och går sin egen väg, och helt plötsligt så går man in i mörkret. Helt plötsligt så har reflexen förlorat hela sin funktion, sin mening, spårat ur, missat målet,
och missbrukar nu sitt öde och sitt syfte. Det är det som har hänt med mänskligheten. Människan har lämnat Gud. Det är inte Gud som har lämnat människan. Människan har flyttat sig ur den positionen där man är tänkt att stå och reflektera Guds ljus. Det här vet varje människa. Det här märker varje enskild person. Och därför så söker man efter att komma tillbaka att någonstans där jag kan vara, bli människa igen. Där jag kan hitta mig själv. Där jag kan finna min mening. Och inte sällan så riktar vi det sökandet in emot oss själva. Försöka hitta mig själv. Försöka vara mig själv. Och så tänker vi att ja, men man är ju bara människa. Och jag vill liksom bli en bra människa. Men ju mer vi försöker att finna oss själva i oss själva, ju mer omänskliga blir vi. Synden, det är vad den gör med oss. Den gör oss omänskliga. Du måste förstå att det här med mänsklighet, det är Gud som uppfunnit det. Gud skapade inte oss till änglar. Han skapas inte till andeväsen eller någonting annat, utan han krönte skapelsen med att skapa sådana som dig, människor. Och han har inte någon som helst tanke på att vi människor skulle bli någonting annat. Att det pågår någon sorts andlig evolution, att en dag så kommer vingarna att börja sticka upp bakom nacken, sådana bokmärken som jag fick när jag gick till tandläkaren, när jag var lite, små halvfeta barnänglar med liksom sådana här vingar bakom öronen. Och jag blev helt rädd när jag tänkte att det är det där, sådana ska vi bli allihopa en dag. Vi ska komma till himlen och spela harpa i 17 miljarder år. Och jag vill knappt säga till mina föräldrar att jag längtar inte till himlen. Jag vill vara kvar här, det låter mycket roligare. Alltså för att vara helt ärlig, det ni säger är himlen, det låter som helvetet. Men det sa jag aldrig. Gud har inget problem med att vi är människor. Faktum är att när vi kommer tillbaka till Gud, det är hos Gud när vi finner honom, det är då vi blir fullt ut mänskliga. Så om du nu har liksom lagt kanske och satsat hjärnet att nu ska jag på vidare och jag ska liksom gå vidare på ett sånt sätt att när jag har varit här den här helgen liksom, då är jag inte människa längre, utan då har jag liksom evolverat upp till en andlig nivå där alla mänskliga spår är helt borta och jag har blivit liksom superandlig. Även om jag raljerar lite så är det tyvärr inte en ovanlig tanke att vi tänker att ett av våra största problem är vår mänsklighet. Men det är att förstå Bibeln fel. Det är att förstå hela Guds tanke fel. Det är att förstå hela den här nyskapelsetanken fel. För vet du vad Gud han är här för att göra? Och alltid så är han i den businessen att bara göra oss till mer och mer människor. Det är det som händer när vi kommer tillbaka in i hans strålglans. En reflex kan aldrig bli mer än bara mer och mer en reflex. Och det blir den i och med den för stråla tillbaka och reflektera ljuset. Gud vill göra dig fullt ut till människa. Det är inte mänskligheten i ditt liv som är Guds problem, utan det är det som gör dig och mig omänskliga. Synden. Synden, och då tänker du direkt på syndakatalogen. Och visst har den, är det en del i problemet, men absolut inte grundproblemet. Det är inte så att du syndar och så blir du en syndare. Utan det är snarare så att vi är syndare, därför syndar vi. Det om du vänder på det så skulle alla hålla med här som är troende att du blir inte frälst för att du gör goda gärningar. Utan du gör goda gärningar för att du är frälst. Därför så behöver vi lära oss att titta på det här med synd. Att, det handlar inte så mycket om de här gärningarna som gör, som vi absolut allihopa kan säga. Behövs inte liksom någon rocket science. Det där är inte så bra. Det är inte heller så bra. Men varför gör vi det? Jo, för vi har vänt Gud ryggen. Vi har missat målet. Nå,
några av de mest andliga människor jag har mött har varit några av de mest mänskliga människor som jag har mött. Människor som har fått göra otroliga saker och ting för Gud. Och innan jag har mött dem så har jag känt lite grann så här oro i magen och undrar. Jobbigt att komma in där han kommer att se rakt igenom mig. För mig själv vet jag liksom att jag är inte så andlig. Utan de kommer att se hur mänsklig jag är. Och så har jag blivit så befriad att en sån människa som står så nära Gud. Att de kan vara så relaxed. Att de kan vara så ärliga och så öppna. Och vet du vad jag märkte? Ju mer mänskliga de var, ju mer påminner de mig om Gud. Varför det? Jo, för de stod helt enkelt som en reflektor av hans ljus, hans skönhet, hans godhet, hans barmhärtighet, också hans helighet. Men inte en krystad religiositet där heligheten sitter i paketeringen, utan helhet, integritet. Och jag bara kände, sån är Gud. Och sån vill jag bli. Gud har alltså inte misslyckats i sin skapelse. Utan det är vi som har gjort uppror i hans skapelse. Men belastningen är inte vår mänsklighet. Utan belastningen är den synden som gör oss omänskliga. Och att bli en ny skapelse, det är inte att bli någonting annat. Utan att det blir för första gången i ditt liv fullt ut den som Gud har tänkt och skapat dig till. Och då ska vi gå vidare till andra punkten, om du orkar hänga med mig ungefär 12 minuter till. Försoningen. Människan har vänt sig bort ifrån ljuset. Reflekterar inte längre Guds härlighet, utan vi vet det att från kapitel 3 i början av Bibeln så är det ganska mycket elände. Kanske är det många som har tänkt att, Gud, hur tänkte du nu? Gamla testamentet, det är liksom bara en evighet av krig och mord. Massa sorgliga beskrivningar av människors öde. Som det verkar bra i början, men så är det precis som att läser man tillräckligt länge om alla så hittar man snart att där sprack det. Gud har inte gjort någonting för att dölja eller tillrättalägga eller sminka upp det som faktiskt är människans verklighet. Verkligheten att vara människa under synd, utan Gud. Utan så är det. Han har inspirerat de här texterna så att du och jag ska läsa dem och säga, wow, det där kunde ju varit jag. De hade det också problemet. Tänk att Gud, han har nåd och står ut med de här människorna. Han står fast vid sitt förbund och sina löften. Men de står ju aldrig fast hela tiden. De är ju som konstant på glid bort. Som jag. Och ibland så får vi ännu mer tröst och säga, det där är ju ännu värre än jag. Men Gud säger om David att, jag har funnit David en man efter mitt eget hjärta. Gud, om han var en man efter ditt hjärta. Alltså om man ser hela filmen. Inte bara ta ut liksom the cherry picking parts. Så tänker jag att, ja, men då kanske det fanns en chans för mig också. Människan har löpt amok, lämnat Gud. Och vad gör Gud då? Jo, då kommer vi till andra akten. Andra trosartikeln. Vi tror på Guds son. Ja, men nu är jag i EFS här alltså. Nu blev jag lite besviken. Okej, men jag hade varit i en pingkyrka, va? Jag menar, de hade sagt så här, men vi bara tror, va? Vi tror på... Okej, det är bra. Du, jag tar tillbaka det jag sa. Magnus, du kan vara lugn och du behöver inte köra katekesundervisning nästa vecka. Vi fortsätter att titta i texten här. Det handlar om, nu kommer sonen in på scenen, va? Och det är viktigt att vi förstår det här liksom, att det finns en tredimensionell bild i detta. Någonting som är centrum med hela den kristna tron, det är treenigheten. Att Gud är en men ändå tre. Han är Gud faderns skapare. Han är Gud sonen, frälsaren. Och så ska vi alldeles strax avsluta med att titta på att han är också Gud anden, hjälparen och livgivaren.
Och vi ser skaparen i skapelsen, men skapelsen har lämnat Gud. Människan har gjort sig själv omänsklig genom att följa syndens väg, falla för frestelsen och försöka bli en lampa i sin egen kraft. Men de får inte igång det, för att man inser att en reflex är bara skapad att reflektera ljuset från en ljuskälla. Och nu är det mörker. Vad gör Gud då? Jo, så här står det i en del av vår text. Han har försonat oss med sig själv genom Kristus. Och det är Gud. Allt detta kommer från Gud, står det. Ty Gud var i Kristus och försonade världen med sig själv. Han tillräknade inte människorna deras överträdelser, utan han har anförtrott oss försoningens ord. För den som inte visste av synd, sonen Jesus Kristus, honom har Gud i vårt ställe gjort till synd för att vi i honom skulle stå rättfärdiga inför Gud. Vem är det som har gjort någonting? Allt kommer från Gud. Är det någonting jag tror att vi i våra kyrkor, som jag skulle vilja uppmuntra er i konferensen, det är att vi behöver börja tala och vi behöver börja sjunga lite mer om vad Gud har gjort för oss än allt vad vi ska göra för honom. Kan jag få ett amen på det? Det är väldigt lätt att liksom verkligen manas in och vaggas in i den här relationen. När vi kommer så ska vi hela tiden börja med att säga: jag ska lova dig, jag älskar dig, oj vad jag älskar dig. Vet du vad, om vi ska vara riktigt ärliga, det gör vi ju, och det är jättebra. Jag säger inte att det är helt fel, jag bara säger att vi måste liksom få lite balans, va? För då är det rätt att man tänker så här att, nej men, ska jag vara helt ärlig, alltså jag vill inte lova dig. Nu vet jag att det är ingen EFS som känner så, men från en pingstväns perspektiv så kan det kännas så ibland, va? Att man bara känner att, nej, så här, jag vill dig, och jag tror, och jag känner, och jag älskar dig, och det var himla mycket, ja, det är ju som allt annat. Me, myself and I. Men du vet, i kyrkan har vi inte kommit för att tillbe eller sjunga eller skryta om vad jag ska göra för Gud, utan vi har kommit för att proklamera vad Gud i Kristus har gjort för oss. Det är det. Och vet du vad? Jag är säker på en sak. Jag kan inte alltid skryta om min... Nu kommer pingstvännen igång här. Jag ska alldeles strax gå in i EFS-mode. Jag kan inte alltid skryta om min kärlek för Gud. Men jag kan alltid skryta om Guds kärlek för mig. Jag kan inte alltid vara trygg i att jag vill rätt saker. Men jag kan alltid vara trygg i att han vill rätt saker. Därför är det viktigt att plocka ut detta. Allt detta kommer från Gud. Det är modernt idag att kalla sig för sökare. Men vet du vad? I Bibeln finns det bara en enda sökare, och det är Gud. Han är universums största sökare, och han söker oss. Ingen av oss skulle söka Gud om inte Gud hade först sökt oss. Så när du tänker så här, varför längtar jag efter Gud? Därför Gud längtade först efter dig. Varför känner jag bara sånt behov att komma på den här konferensen och bara bryta igenom och komma vidare? Därför att Gud har börjat dra i dig. Amen, jaha, fast jag kom ju hit här nu för att Gud skulle göra någonting. Jag bara gratulera. Gud har redan gjort någonting. För du hade inte varit här om inte han först hade börjat dra i dig. Börjat skapa en längtan. Det stora tecknet på att Gud är färdig i ditt liv, det är att du, voilà, sitter här. Grattis! Det är vad Gud är. Gud tar initiativet. Gud är den stora initiativtagaren. Alla rörelsemönster i evangeliet är alltid från Gud till oss. Allt vi gör, reflexen. Vi bara responderar. Vi träffas av hans strålar. Det här kan bli så otroligt befriande för dig om du förstår det. Jag måste gå vidare. Vad är det han har gjort då, säger den här texten, i försoningen? Gud träder själv in i skapelsen. Ser du det? Gud har inte problem med människor. Han har varit en. Det var inte riktigt teologiskt korrekt sagt. Gud blev människa genom sin son. Därför har han på något sätt bara bekräftat detta. Att jag har inte tänkt göra slut på människan. Jag tycker inte att mänsklighet, kroppslighet, att vara en människa på den här jorden är ett problem. Utan tvärtom, det är det här jag har skapat. Det är jag som är skaparen för detta. Och vet du vad? Som mina, de här som var med i TV om huset, jag har fått syn på ursprungsbilden. Och om det så ska kosta mig livet, så ska jag föra det tillbaka till sin ursprungliga härlighet. Därför kom Jesus. Och du vet, Jesus kom både som bilden som visade
Så här var det tänkt att det skulle vara. Alltså Jesus är något av det mest mänskliga som har gått här på jorden. Ur Guds perspektiv. Från vårt perspektiv så det är helt omänskligt. Ja, han var både Gud och människa samtidigt. Men från Guds perspektiv så är det så här ser en människa ut som inte är drabbad av synden. Så här ser ett mänskligt liv ut som fortfarande lever av Guds nåd till Guds ära. Som reflekterar, som är återskenat, säger Hebreerbrevet 1, av Guds härlighet. Människor får säga, wow. Ja, då är det det som har fått tag i de här ursprungsritningarna, bilderna på så här var huset en gång. Ja, men då kan vi inte driva det. Då måste vi återställa det. Men hur? Paulus säger, han har inte tillräknat oss våra överträdelser. Men hur kan han? För om du ser vad det står så är det ju lite grann så här. Då måste du bli lite kritisk. Tänka, han kan inte bara skippa det. Han kan inte bara hoppa över det. Han kan inte bara se genom fingrarna. Och säga, men det gör ingenting. Är det en sån Gud vi presenterar? Är det liksom en liten så här schysst curlingmamma? Som Gud är. Eller pappa. Som bara liksom curlar. Som strättar över sig. Men det gör ingenting. Nu äter vi tacos. Love, peace and understanding. Hallå. Vi är bara människor. Säg aldrig det. Säg aldrig den meningen. Jag är ju bara en människa. Är det någonting som inte är bara i hela universum så är det att vara människa. Vet du vad? Du är hela skapelsens kronjuvel. Du är skapad av Gud till att vara en människa som är, reflekterar hans likhet. Det är absolut ingenting bara med att vara människa. För det finns ingenting, ursäkta mig nu här, att gå vidare efter människa som du tänker bara, kan jag bli som en fjäril va? Alltså, jag är nu så här i love-stadiet och vad kommer först? Puppa, love. Puppa är först va? Sen blir man love och sen blir man, Rebecca hon är helt, hon har ingen aning. Hon bara, vad menar du? Pratar du med mig? Ja men ni förstår vad jag menar. Alltså vi söker något liksom nästa stadie när jag ska komma, nej. Tvärtom. När Gud börjar röra vid dig så börjar du sänka skuldrorna. Och så börjar du hitta liksom så här vilorytmen. Och så börjar du kunna omfamna livet, skapelsen, din plats i tillvaron. Utan att jämt befinna dig på den här stegen. Där du ska klättra och bevisa för dig själv. Och bevisa för någon annan. Och kanske ytterst sett bevisa för Gud. Titta vad jag kan, titta vad jag kan. Se mig nu. Jag ska bekräfta mig. Utan vi inser, nej men vår symbol är ju inte en stege. Vårt symbol är ju ett kors. Vi har ju en Gud som har kommit ner. Inte en som sitter där uppe och säger, kom upp. Utan han har kommit ner genom en krubba för att komma till ett kors. Gud, tillräkna inte oss. Håll oss inte skyldiga för våra överträdelser. Varför det? Därför att all vår synd tillräknades honom. Jag har tre barn. En gång när jag predikade här i ett annat tillfälle och förklarade det så sa Caroline som är mellanbarnet, det där du sa, det känns som att vara mellanbarn. All era synd tillräknades mig. Och allt jag har gjort för att bara få ihop detta, det tillräknades dem. Han är för liten. Och hon är äldst. Och jag står här i mitten som en syndabock. Tänkte jag, ja men det, så är det. Vad är grunden för nyskapelsen? Vad är grunden för frälsningen? Det är att alla de fel jag har gjort. Alla de synder. Mitt brott emot Gud och gå min egen väg. Allt som följer på den vägen. Det samlade Gud ihop. Och satte notan på Jesus. Den notan är Guds vrede. Det är Guds straff. Det är död. Syndens lön är döden. Och därför så drabbar just detta straffet Jesus på korset på Golgata. Så straffet är utdelat. The case is closed. Dummarens dum har fallit. Och den föll över Jesus Kristus i vårt ställe. Och vad händer med oss då? Jo,
allt det han är, det har nu tillräknat oss. Luther kallade det för det saliga bytet. När jag var ung så gick jag på Jägersbo, ett dansställe mellan Hörby och Hör. Och det var på den tiden, det var, ja, det har ju kommit flera gånger efter det, jag började bli gammal, men då var det otroligt, då skulle man ha vita Levis 501. Problemet är att kombinationen vita Levis 501 och gräs är inte så bra. Lägger du till alkohol som var en del av den livsstilen på den tiden, så var det inte heller bra. Så att vi har förfestat och vi ska iväg på det här dansstället. Och vi börjar komma lite i stämning och vi har liksom bergsprängan med, om du undrar vad det är. Så det är ingenting som spränger berg, utan det är liksom så här gigantisk... skitsamma, du kommer inte fatta vad det är ändå. Den spelar musik. Man gick och fick ryggskott av dem och hålla dem. Alltså allt det du har i din iPhone i en sån här stor manik som man bekymrade sig att ta med sig ut. Och fick ha så här stora batterier som varade en halvtimme. Så vi satt där i den här parken, eller ja, en gräsplott. Och här var mycket gäss och de hade gått och skitit där på gräset. Och vi kom liksom igång och vi dansade och så här. Och så började vi spela liksom luftgitarr. Ja, men du nu ungefär ser du hur gammal det är. Där stod vi bara vita, eller jag stod i mina vita jeans. Och så hörde det till att när man kommer riktigt loss, då ska man ju gå ner på knäna. Så liksom lite då, ja, alltså tagen av the moment. Och liksom helt in i den här musiken från bergsprängaren. Så går jag ner här på gräset med mina vita Levi's jeans. Och känner hur jag börjar kasa iväg. För det är inte bara gräs, utan det är också rejält med gåsskit där. Och det är bara precis innan bilen kommer och ska bara ta oss bort till liksom höjda kvällen. Då vi ska fixa brudar. Alltså jag pratar om ett liv som funnits för länge sedan. Som Jesus har tvättat både jeansen och min själ. Men då är det så här att jag är helt knäckt. För jag har ju liksom allting upplinat ikväll. Och jag ska ju möta Tina. Och jag är liksom bara, jag vill inte åka dit. Och jag bara säger, det är inte klokt. Jag har ju inte vita jeans nu. Jag har liksom så här grön, 7 nyanser av grönt och brunt. Liksom. Jag ser ut som, kom och hjälp mig. Som fartränder fast på fel ställe liksom. Och jag är liksom helt knäckt och de andra säger, kom nu. Så nej, jag skiter i det här. Och då kommer Martin. Martin har också vita Levis 501. Bakom ett träd så börjar han dra sig om. Och så kommer han bort till mig och säger, han sa inte riktigt så här, men min teologiska twist är det på, låt oss göra det saliga bytet. Du har själv ställt till det för dig. Du har skitat ner dig. Och du borde egentligen bara gå omkring i dina illadoftande, skitiga byxor. Men för att jag tycker om dig och jag vill att du ska uppleva det du skulle göra ikväll. Här, ta mina vita, rena jeans. Så ska jag ta dina vita, skitiga jeans. Det är vad Jesus Kristus har gjort för oss. Han tillräknade inte oss sina överträdelser. Utan i vårt ställe blev han räknad som synd. Så att hans rättfärdighet, allt det han hade gjort rätt, skulle tillräknas oss. Det är frälsningen. Och det är bara nåd. Min tid är ute, men låt mig bara avsluta med sista punkten. Det är bara början. För att nu börjar detta nyskapelseliv där Gud börjar restaurera det som vi en gång var skapade att vara. Och att leva som en nyskapelse, det är den tredje akten. Det är det som sker efter korset som kallas för kyrka. Livet i gemenskap då Gud börjar upprätta och återskapa så som livet hade varit tänkt att levas och gestaltas. Detta är den nya skapelsen. Kyrkan är platsen där vi blir rotade i den här sanningen. Kyrkan är platsen där vi blir formerade och formade och tränade att leva som de nya skapelser vi faktiskt är. Kyrkan på
På en annan översättning så säger den här texten att vi är nu Kristi ambassadörer. Det vill säga reflexer. Vad är en ambassadör? Ingenting i sig själv, men en representant för ett annat rike på främmande land. Kyrkan är Guds ambassad. Utställningsplatsen för den nya skapelsen som ska täcka hela jorden. Han ska upprätta allt. Han har inte övergett jorden. Det är inte så att en dag så kommer han till busvissla och så drar vi alla härifrån. Du tänker liksom, räddningen, det är att vi ska till himlen. När du läser Bibeln så är räddningen inte att vi drar, utan att han kommer. Vi väntar inte på en dag att vi ska pysa och bara lämna alla i sticket, utan vi väntar en dag på att han ska komma och fullständigt upprätta allt ifrån den minsta lilla växt, cell. Alla hav kommer bli kliniskt rena. Alla miljöförstöringar, alla orättvisor, all fattigdom, alla tårar, allting kommer försvinna. Men vi, vad är det att vara en ny skapelse? Det är att leva i detta restaurationsarbete då Gud börjar med att ge en sneak peek, en preview, vad heter det på svenska? Det heter en försmak, en tjuvtitt på denna nya skapelse, och det är kyrkan. Och därför så kan inte det levas själv. Därför är inte kristendom bara jag och min Gud. Och man tänker så här, ja, men du kan få en personlig relation med Gud. Det där är taget direkt ifrån varuhuset. Liksom. Hela den här konsumtionskulturen, att vad kan jag få ut av det? Utan frälsningen är mycket mer kollektiv. Det är ett folk. Gud är en Gud som är gemenskap. Han är fader, son och helig ande. Och den helige ande lever bara för att förhärliga sonen. Och sonen lever bara för att förhärliga fadern. Och så sänder fadern anden, och anden är bara där för att förhärliga Jesus. Kan du tänka dig om vi skulle delta i den dansen? Tänk om vi skulle leva så. Att jag bara lever för att bara lyfta dig, hjälpa dig, tjäna dig. Och du bara lever för att lyfta mig, tjäna mig, hjälpa mig, peppa mig. Men det har vi inte tid med. För vi har ju fullt upp med att klättra upp för stegen. Och rädda oss själva. Fixa till vårt liv. Så vem har tid med annat folk? Det är mest besvärligt. Som en pastorskollega sa till mig. Jag älskar kyrkan om det inte hade varit för folket. Det kan vara bökigt med folk. Det är bökigt med barn också. Jag har 3 stycken. En fru. Ibland tänker jag, i andra religioner har de 3 fruar. Och, ja, men det var något annat. En ny skapelse. Gud har försonat dig med sig själv av bara nåd. För att all den synd du har gjort, du gör, kommer göra, den har han tillräknat Kristus. För att du inför Gud är i Kristus. Och inför världen så är Kristus i dig. Det är de två rörelserna vi sysslar med i kyrkan. Kristus, han har omslutit oss så att vi är i honom inför fadern. Då kan vi bara komma in. Säga att jag här på insidan så har jag skitiga vita jeans. Men utanpå har jag fått Martins rena. Jag är i Kristus inför fadern. Och sen finns det en annan rörelse. Det är att Kristus är i mig inför världen. Och tillsammans så följer vi mönstret av korset. Och visar på att denna nyskapelseliv handlar inte om att tävla. Om att vinna det som har präglat mänskligheten sedan de vände Gud ryggen. Relationsbrott, uppbrott, skilsmässa. Skilsmässa med Gud. Skilsmässa med sina vänner. Skilsmässa med sina älskade. Hela tiden. Folk reser sig mot folk. Man reser sig mot kvinna. Son reser sig mot far. Det är the story of our lives. Men vi har fått försoningens ämbete. Och den börjar här i kyrkan. Först är det att få frid med sig själv. Att jag är faktiskt människa. Och det är inte så bara. Utan jag är okej. Okay. Det är människa. Gud har skapat det hög nivå på uppenbarelsen här ikväll. Eller hur? Bara, jag är en människa. Men det är kanske det första vi skulle bara säga. Gud, tack som David. För att du har skapat mig så övermåttan underbar. Du gjorde inget misstag. Jag skulle inte varit något annat. Jag är den jag är. Och det vill du använda. Men du har gjort någonting som gör att du restaurerar mig i den härligheten som gick förlorad.
alla har syndat och gått miste om härligheten från Gud. Romarbrevet 3. Och nu håller du på med ditt renoveringsarbete. Men renoveringsarbetet handlar inte så mycket om vad jag gör för dig, utan vad du gör för mig i Kristus. Vad ska det leda till då? Jo, det ska leda till, precis som den här renoveringen, att på TV så får alla sitta och titta och få en försmak av: wow, kolla, det måste vi åka och titta på någon söndag eftermiddag. Det är kyrkan, fullt av människor, syndare, frälsta av nåd. Inte perfekta, inte fullkomliga, men som i korsets försonande kraft och mönster lägger ner våra liv för varandra, tjänar varandra och bär varandras bördor i den helige andes kraft. Låt oss förena detta. Gud skaparen, vi förvaltare av hans skapelse, för att Guds sonen har försonat oss med Gud, och för att den helige ande och hans verksamhet har skapat kyrkan, som är en försmak av den nya skapelsen. Den präglas av syndernas förlåtelse, de heligas gemenskap, de dödas uppståndelse och det eviga livet. Ära vare Fadern och Sonen och den helige ande, nu och alltid och i evighetens evighet.